Tjena, välkommen till Över ett glas och den här förbannade öltrappan som vi tjatar om. Idag är det ett datum, den 22. Jag har haft skädat mycket att göra. Jag räknade just ut att jag har gjort 46 övertidstimmar på mindre än en vecka här nu. Men nu är det slut, så nu har jag ingen jobb. Så att nu kan ni bara ringa och anställa mig, det är inga konstigheter. Jag ska dricka massor med öl här i mellandagarna. Och julgrejen kanske fortsätter några dagar. Det får ni som bonus för att jag ska göra det. Så idag ska jag fira med en riktig pangare. Det är ju Jakobsens, vad heter det? Naked Chosan, va? Golden Naked Christmas Ale. Jakobsson är ju Carlsberg producerat. Det är ju lite deras, som alla börjar göra nu. De hantverkswashar sina märken. Det gör ju i princip alla stora bryggerier nu. Så jag har betalat 64,90 för den här. Den ska vara 8-10 grader. Den här är ändå kallare eftersom min kyl gör ett bra jobb. 23 IBU, 7,5% och det är en 75-pangare. Jakobsen står det på kapsylen. Och man måste ju ändå säga att de är lite så snygga där. Men det får man ändå ge Carlsberg Group här. Eller det är inte Carlsberg Group här, utan nu är Carlsberg per se. Jag borde ha läst lite på flaskan innan jag öppnade den kanske. Nu gjorde ju inte jag det. Då får jag göra det lite senare. Just här. Kollar vi in färgen. Halvmörk gyllene. Bubblorna stiger fint. Vitt lätt skum, inte vett. Vitt ljusbrunt. Skickar vi ett glas vidare. Så. Jag testar någon här från tidigare och det ser ju exklusivt och roligt ut. De gångerna, jag har inte testat just den här, men jag har testat härifrån och det är inte jätteroligt, jag inser nu medels att jag har tagit skrivit antrapp på min fusklapp, men jag tog aldrig fram vad snittet var. Då gör vi så här, så gör jag det nu. Det är inte konstigare än så. 3,51,62 vänner har druckit den helt enkelt. Det klassificeras som en strong ale, säger Untappd. Okej. Okay. Bolaget, de säger fruktig nyanserad smak med liten sötma, inslag av aprikosmarmelad, ljus sirap, örtbröd, kanel, choklad och nötter serveras vid 10-12. Alltså inte ens samma som på flaskan, inte ens där klarar bolaget av. Jävla sophuven. Serveras till rätter, fläsk, lamm, nöt eller smakrika vegetariska rätter. Ja, man ska ju inte äta vegetariskt, så skit i det. Här luktar det lite jäst bäpplen tycker jag. Tydlig ale-ton, jag tror inte den här kommer lira jättemycket. Men den här tror inte jag nog vidare på. Jag tror att det kommer smaka väldigt ale-likt, klassisk tyvärr här. Ja, men vi testar väl. God jul! Oj, bränt. Ganska knäckigt. Det tar upp den där ale-iga tonen lite. Jag trodde det var inte alls så rund jäst som jag trodde, utan den var okej. Okay. Knäckigheten, det brända tog upp det ganska bra. Den var godare än vad den luktade. Ja, men visst var det så. Faktiskt. För jag trodde också när jag doftade så var nej, men så farligt var det inte. Den var god. Mm. Trevlig, smakrik, ganska lättdrucken. Och den är lite så kraftig men inte för kraftig. Till och med den här skulle man kunna ha till julmat. Dessutom är den ju ganska, det är ju en fin flaska. Så tacksamt att ställa fram på julbordet och ha som julöl, faktiskt. Golden brown, rich and balanced sweetness. Scent of orange and warm spices. Ja, men det stämmer faktiskt ganska bra. Den var inte god. It's brewed just like... Ja, jag tar fram ficklampan. Den där klassiken. Den där klassiken. It's brewed just like a real Nordic Christmas beer, seasoned with Christmas spices and oat malt to bring out the golden brown color
and thick foam. Ja, det var ju inte jätte thick foam, men det ligger ju kvar ganska bra, det gör det. Nej. Mitt ligger ju kanon. Ja, ditt har försvunnit. Nej, jag tog skummet. Du snodde alkohol. Skumt helt enkelt. Ja, nej, men trevligt tycker jag. Jag tycker den var över förväntan. Jag trodde inte att den skulle vara så här. Och speciellt inte efter doften där då. Och 3 och 3,5 var snittet. Är det ganska rimligt snitt? Det är det kanske. Kanske snäppet under. Jag säger 3,4 då bara för att vara en gammal grinig gubbe. Men det får man vara. Ja, Danmark, de levererar tydligen då, så att det är bra. Danmark och rött här också, då får man ju komma osökt in och tänka på. De har ju sina korvar, sina pölse! Och det är röd pölse. Det är jävligt gott, populärt också. Koka och med lite senap, det blir jäkligt nice. Det många inte vet, det är ju att just det röda i den här röda pulsen, det kommer ju från räv. Surt sa ju räven om rönnbärna. Rönnbär är bära. Därför blir rävkött rött. Och därför alla de korvarna görs på dansk räv helt enkelt. Det är många som inte vet. Men det är det. Det är jäkligt gott. Så du vart jäkligt sugen på pulse. Får vi gå och käka det helt enkelt. Skål för Danmark. Tja! Thank you.